Magnus Strömqvist. Emily, Oscar. Lycka till. Thank you.
meine Instagram-Geräte. Komm, geh ich da rein.
Äntligen. Yes. Fan. Den är bara där borta, men det är lite så här... Nej! Nej, men när vi kommer i det här då? Thank you.
Det är lite så här, det är en sån Thank you.
Vi får vara er. Thank you.
Yeah.
men du ringde mig förut.
tvåan. Tvåan 3B. Tvåan 3B finns det nu. Vi måste ta hit han också. Ja, vi måste ta givet. Givet 3. Är det där med? Ja, det är inte 3. Nej, det är inte 3. Ja, jag behöver springa in i 3. Men då måste vi rucka. Där. Vänta lite. Hallå mamma. Ja. Var den där? Okej, och nu är det vilken våning som är det då? Vänta, vi får den. Vi ska ju till... I våning? Ja. Ja, kör du. Jag svänger efter dig. Det är första tåget.
trappan? Kan ta oss till ny trappan? Kan vi ta till trean? Sen upp till fyran. Det är där, där kommer man inte ut. Femman kommer inte heller ut. Sexan där kommer ut. Så då måste vi ta oss till G-trappan. G-trappan är till femman. Då kommer in till... Jo, du kommer in på... Femman kommer in på G och G på K. Ja, vi är fyra. Då är det också femman. Thank you.
Happen.